skidvänner, mina damer och herrar. Jag vill hälsa er alla välkomna till den 7:e upplagan av Slottssprinten Royal Palace. Efter denna snörika vinter som vi har haft i Sverige så finns det ju faktiskt gott om snö för sådana här tävlingar. Och vi har även spett på snö lite extra här i Stockholm för det ska bli så riktigt bra idag. I år har dessutom de svenska framgångarna i OS i Vancouver varit väldigt inspirerande. De svenska längdåkarna, medaljfacit, det är ju faktiskt 7 medaljer. 3 guld, 2 silver och 2 brons. Och det är faktiskt en av de bästa svenska resultaten för just det här skidlängdåkarlaget i ett olympiskt spel. På uppdrag av det internationella skidförbundet, FIS, har då Svenska skidförbundet fått ansvaret att genomföra en världscupsfinal, Royal Palace Sprint, i då upptakten och följs av fortsatta tävlingar i slutet av veckan då i Falun. Royal Palace Sprint genomförs i klassisk stil, bana med stigningar då vid Lejonbacken på andra sidan och målrakan vid Slottsbacken här. Mäter faktiskt exakt 1030 meter enligt mina informationer. Slottets omgivning passar verkligen perfekt för det här, för en utslagsgivande sprintbana i världsklass. Det tycker faktiskt jag. Bakom en sån här tävling finns ett imponerande arbete när det gäller planering, förberedelse och genomförande. Och då på uppdrag av det Svenska skidförbundet svarar IOK Jordföreningarna och Sundbergs IK för den här förberedelserna och genomförandet. Årets Royal Palace Sprint har, som vi har upplevt, deltagare från ett 20-tal nationer och följs då självklart av Sveriges television och tv-stationer runt om i Europa. Miljontals tv-tittare får nu strax tillsammans med er uppleva garanterat väldigt tuffa och spännande underhållning och en fin tävling. Så med dessa ord vill jag önska de tävlande lycka till. Den 7:e upplagan av Royal Palace Sprint kan därmed börja. Gratulerar! Och med de orden så förklarar vi då 2010 års World Cup Finals och Royal Palace Sprint